Lucky Swede tillbaka. Nu har jag sänkt ner rännan från igår för 5 cm och fått ett helt annat flöde. Och första pannan som jag vaskar ur här, så ska man faktiskt se. Jag vet inte om det går att se i... Det är... Där uppe i hörnan, precis där. Så är det faktiskt ett litet guldkorn. Det var roligt. Jag fortsätter här då. Jag vet inte om ni ser det, men det börjar bli lite gult i andra pannan där uppe också. Ingenting är panna två om, som det verkar. Nej, ingenting panna två. Nej, nu kör jag en panna till, får vi se. Sista pannan här, ett guldkorn än så länge. Mycket svart sand i den här sista pannan, men det är väl där tyngsta har sjunkit ner också, så det är väl sista pannan som är den bästa pannan. Ingenting än. Titta i hörnan där, börja där, jag kan inte där. Ser ni gult i hörnan precis i kanten där? Vad det liknar någonting. Kan vi se dem här? Ja. En fin liten. Blickstilla där också. Perfekt. Kolla. Ett jätteguldkorn. Oj. Now we're talking. Ser ni? Otroligt. Vad roligt. Då var det så att lutningen på rännan är otroligt viktig då.
men första gången jag körde här då studsade väl allting över tillbaks i. Sen är mer och mer otroligt, vad kul. Inga dåliga heller. Oj, titta. Jag får nästan lägga ifrån mig videon här och vaska fram det här med två händer. Så pass intressant är det. Återkommer så, då ska ni se. Titta! Gult i pannan. Äntligen! En ganska stor och sen lite smått. Men 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Och så en som jag hittade i flaskan som ligger där. Otroligt! Vad kul! Vattenflöde, ränna, vinkel. Där ser man.